liten uppdateringsvideo. Mm, i Minecraft-versionen 13W16A. Just det, står upp till vänster där i hörnet. Ja, just det. Där, eller? Ja, där står det. Mm, ja, coolt. Perfekt. Det har hänt lite grejer i Minecraft. Det lite har, coola grejer som jag väntar på att det ska liksom hända någonting nytt. Någonting nytt att crafta och någonting nytt att liksom hitta. Mm, någonting du har längtat efter. Ja, vi det kanske förstår lite grann vad det handlar om ifall vi har gjort en liten lada här. Oh, ja, jag har satt en, okay, en lugna ladan där, men jag tyckte det var lite väl lugnt. Så att jag satt en creeper där helt enkelt. Ja, okej. Okay. Ja. Kossorna heter Göran. Mm, ja, titta. Ja, här är Göran. Hej, även Göran. Fast det är ju tjejer såklart eftersom det är kossor. Mm. Det här kanske ni frågar er vad det är för någonting. Ja, det frågar ni er vad det är för någonting. Och vi ska visa exakt varför de har lagt in sådana här. Och det ser ut som höbalar och det ska vi visa nu. Det är höbalar. Ja, det är det. Det är inte bara som det ser ut. Ja, just det. Ska vi gå bort till våra kister där? Ja, det kan vi göra. Vi kan gå bort till våra kister. De har lagt in hästar i spelet, Softies. Det har de gjort. Ja, det är så fantastiskt. I första lådan har vi lagt hur man skapar olika... Eller en sadel, helt enkelt. En hästsadel. Ja, just det, för det är inte samma sadel som nej, till grisar. Nej, jag vet inte varför. Men det är väl för att en häst är större än en gris, antar jag. Ja, nu är grisar helt oanvändbara. Ja, kött får du från kona, för det vill du ändå ha läder. Ja, just det. Och sadlarna har du ingen nytta av. Och du kan inte rida på, eller du vill inte rida på dem längre, för nu finns ju hästar. Man kan ju döpa dem till Brocco. Ja, det kan man göra. Och låta dem gå runt på vår public server. Ja, just det. Mm, det har jag gjort. Jag ploppar fram en rackare här. Ja, gör det. Det är första gången vi ser hästarna. Kan bli de olika färger? Ja. Och han stegrar. Vad heter den? Svarta... Svarta hängsten. Ja, den här gamla... Den skogen. Va? Rasur då? Nej. Ja, de... Nej, men vad gör han? Gör han? Det går ju inte att rida på de här nu, för de är ju vilda. Ja, just det. Man får typ mata dem med hö, var det inte det? Technical difficulties. Hej och välkommen tillbaka! Ja, hej. Det blev lite fel där, va? Ja, man ska inte högerklicka på en häst i vad heter multiplayer. Det? Multiplayer ska man inte göra. De har inte fixat det i den här snapshoten, så att högerklickar ni på en häst, då kommer ni inte in igen. Nej, ni kommer inte att komma in på i den världen igen. Då får ni starta en ny värld, och det har vi gjort. Det här är vår fjärde värld nu, va? Ja. Okej. Okay. Ja, hästarna i alla fall. De är jättefina, och sen finns det föl. Och de heter Snelhest. Mm, alla föl och vuxna heter Snelhest. Vi ska titta mer på dem om en liten stund. Jajamän, ska vi ta den här lådan först då? Det gör vi. Då undrar jag vad det är som sticker ut här. Det ser ut som en tunga. Det var vad flickan sa. Mm. Det här är alltså mattor. Ja, det här gillar jag. Det här har jag väntat på länge. Och de gör man... ska vi se. Nej, nu kastar jag dem. Ja, rackars. De måste ligga på marken. De kan inte sitta på väggar eller i tak. Nej, just det. De måste ligga på backen. Och det funkar inte på kister och på pistons och... Staket funkar inte heller på, tyvärr. Precis. Så här gör man dem. Så. Två stycken där. Jättedyrt recept. Två stora block så får man en liten mattbit av. Eller de är fixa så man kanske får en... Ja. Man borde få 16. Nej, 32 borde man få. För det är en pixel högt bara. Ja, just det. Precis. Vad fint det här vart. Ja, det här blev ju jättevackert. Ja. Är det inte 16 färger? Ja, det var sådär. Ja, okej. Okay. Ja, men då var det sådär. Ja. Har du... Nej, du har ju inga hjälmar. Har du inte? Jag har ingenting, men det kan vi fixa. Det kan vi fixa. Anvil. Ja. Vi klipper lite, hej. Ja, hej. Så där, då ska vi titta lite på de där hjälmarna. Ja, men först ska jag bara fjöing. De har lagt till en grej på respiration på hjälmar. Så att man ser lite bättre under vatten. Det är lite coolt. Det är ganska bra tycker jag. Ska vi ta oss ett litet dopp här. Vi kan väl hoppa ner precis här, det blir skitbra. Om du tar din hjälm och lägger i hotbaren. Japp. Yep. Så du håller i den i handen. Mm. Oj, nu satte jag på med den fast jag... Okej. Okay. Ja, nu håller jag den i handen. Gör du? Jag förstår vad du menar. Håller du den i handen? Nu håller jag den i handen. Det ser inte jag. Om jag håller den här handen då? Nej. Men i alla fall, högklicka.
Ja, det var det jag gjorde. Då ploppar den in i... Då ligger den på huvudet sen. Ja, exakt. Då får man dubbla om man är creative. Ja. Ja, så då går vi ner här. Har jag hjälm på mig nu? Ja, det har jag. Man tittar runt om här ska ni få se. Tar av mig hjälmen. Respiration 1. Och här har vi respiration 2. Ser man ju. Man ser alltså bättre under vattnet. Ja. Har du hjälmen på dig? Mm. Det ser inte jag. Nej, bra. Det här var jättebuggigt det här. Vi har ju nya launchen också. Ja, just det. De hade lagt till en ny launcher som ska tanka ner alla snapshots åt den automatiskt. Mm. Man öppnar den så att... Man ser alla... riktigt bra med Respiration 3. Ja, oja. Funkar det här i lava också, tror du? Nej, det tror jag inte. Tror jag tyvärr inte. Men det var det. Mm. Så ska ni få se ett litet hästklipp här. Ja, eftersom du buggar med hästarna så ska Softis visa hur man gör det. Det funkar i singleplayer. Ja, jag får hoppa in i singleplayer och visa lite grann. Ja, visst är det. Så vi får ju säga hej då nu då. Hej då! Hej då! Så där, då var vi tillbaka igen. Då ska vi titta lite på hästarna. Nu sitter jag i singleplayer, kanske funkar lite bättre. I alla fall, här har jag lyckats fått en åsna förresten. Man klickar så här, spammar weed. Oj, där fick jag den direkt. Nej, det var fel häst, ursäkta. Det går åt ganska mycket wheat innan man kan hoppa på hästen. För om man försöker hoppa på nu så blir den bara galen. Om man spammar här massa. Där fick jag den. Så nu sitter jag på hästen, men jag har ingen sadel på den, så då kan jag inte styra den. Utan det är som en gris, den går lite vart den vill. Så när man ska hoppa av hästen, då trycker man left shift, den du snikar med. Så, då ploppar man av automatiskt. Sen ska vi ta en liten sadel här. En liten hästsadel. Plopp, så. Kan man göra armor till den också. Gör man så här. Så. Eller om man vill ha i guld. Eller om man vill ha lite järn. Och det vill jag ju gärna. Så en sån tar vi. Och sen ploppar man dit en liten sadel. Och sen en liten armor. Och sen kan jag hoppa på den. Och sen kan jag inte komma ut här. Men. Släpp ut mig. Så. Nu jäklar. Nu går det undan. Och så behöver man inte hoppa när man ska upp för såna här. En höga block. Sen är det en liten mätare där nere som... Den fylls... Åh, kolla, cool jag. Den där mätaren där nere fylls på när jag håller in mellanslag. Så fylls den upp. Och när den är längst bort till höger där ungefär, då ska jag släppa. Då hoppar den som högst hästen. Hopp! Jag tror den hoppar 3,7 block om jag inte minns helt fel. Men det ser inte ut som det, men... Jag kanske inte får till det. Jag tror den ska vara allra längst bort där. Ho! Nej. Jag hörde att de inte kan simma heller, hästarna. Det har jag inte provat än. Där, nu jäklar. Jag hoppas inte att alla kommer att göra adventure maps med hästparkour nu. För det kommer bli jättetråkigt. Måste bara prova om hästen kan simma. Det har varit lite spännande att veta. Åh, lillepad. Ska du inte äta upp den bara? Nom, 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 nom. Nu ska vi se. Nej. Åh, nej. Den kunde inte simma. Och hopp. Nu är jag klar. Nu ska jag bort och visa den här lilla snöret som jag har här. Jag har alltid med mig ett litet snöre när jag är ute och rider. Varför sitter jag så snett för? Åh, sladdar. Så, och sen hopp, så där. Tar man det här snöret, så, boink. Och sen följer den här hästen med dig nu. Om den inte vill stanna och äta lite sand förstås. Så kan jag göra så här, boink, och sen sitter den fast där. Nu kommer den ingenstans. Aj! Jaha. Och sen kan man bara slå på den där, så får du tillbaka snöret. Det finns ingen crafting recipe på de här än, och de heter ingenting heller. Än. Det kommer väl att göra. Vet inte om hästarna spånar naturligt än heller. Eller om man måste spåna in dem med äggen.
Men det är som sagt första snapshoten, så det lär ju märkas hur det blir. Men det var allt för den här gången. Så nu säger jag hej då! Jävla pickax funkar aldrig. Åh, vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.